sorts maskeradkostym. Kritiskt tänkande, säger jag. Ja. Jag tycker inte vi kan rekommendera att folk... Nej, där... Folkhälsomyndigheten kan inte rekommendera detta. Nej. Eller veterinärning. Okej, producent var Ulrika Lindqvist och vi får väl be Margot Wallström komma hit och kommentera det där så vi äntligen får saken ur världen. Ja, jag tycker också så att livet kan gå vidare. Och det fortsätter eftermiddagen. Reportage bakom Ryssland där myndigheterna kontrollerar mediebilden av verkligheten som ett sätt att styra landet. Kärlekshistorien med brutala inslag i Pinters aska och fristadsförfattaren Hossam Al-Mosili som nyligen landat i Linköping. Allt i Kulturnytt med mig som heter Amanda Rydman. Ovanligt mycket grovt våld förekom i den ungdomslitteratur som kom ut förra året. Men det dök även upp våldsskildringar i böcker för yngre barn. Det visar Svenska Barnboksinstitutets bokprovning som presenteras idag. En årlig rapport som sammanfattar och granskar utgivningen av barn- och ungdomsböcker. Maria Nilsson är lektor i litteraturvetenskap och har varit med och skrivit rapporten och hon tror att ökningen speglar tidsandan. Dels tror jag det beror på att vi lever i en orolig tid. Och att ungdomslitteraturen speglar det. Dels så tror jag att vi har en väldigt våldsam populärkultur. Jag brukar prata om Game of Thrones-effekten. Det ser vi också liksom exempel på. Det har blivit mer kutym att man har mycket våld och rätt så detaljerat beskrivet våld. Rapporten visar att död, mord...